Och välkommen till en ny vlogg. Idag så ska jag prata svenska en hel dag i tanken med min kanadensiska pojkvän som kan lite svenska, alltså lite, han kan några få ord, men mestadels pratar han bara engelska. Så det här är bara för att se hur mycket han faktiskt kan. Men däremot tror jag att det kommer vara väldigt svårt för mig, för jag blandar ihop svenska och engelska väldigt mycket, framförallt nu när jag är i Kanada. Så vi får se hur det här går, men det ska bli kul att testa alla fall lite igen. Så ja, vi återkommer, men först ska ni få se när jag väcker dem. Ska du hoppa in i duschen nu? Nej, du var inte som någon. Hallå. Dags att vakna. Det är svenska dag. Come on. Ja, det var engelska. Se, jag gör redan dåligt på det här. Ska du hoppa in i duschen? I guess I have to go shower. Ja. Ska jag göra frukost åt dig också? I had breakfast. Mm. Yeah. Okay. I think it was a good way to like it Swedish. Ska jag göra frukost till dig också? Please. Okay. I'm guessing that means make breakfast for me. Yes. Then it's bra. Okay. Bra. Bra. Now. Vill du se på något annat än den här YouTube-videon? Ja. Yeah. Okej. Okay. Oh, yes. Vad vill du se? Shit. Ja. Okej. Okay. Hey. Så dagens agenda är att vi ska till köpcentrum, heter det på svenska. Jag har lite ärenden. Och sen så ska vi till äta sushi. Ja. Yeah. Och sen så ska vi hem och plugga. Sen på kvällen ska vi göra film. Hoppas ni hör mig. Det jag märker redan nu är att jag kortar ner mina meningar så att man ska förstå lite grann. Men det går sådär. Det ska bli en lång one today. Men det är i alla fall dagens agenda. Hi. It's okay. A smaller mall. Så det är väldigt, väldigt soligt här. Det är en väldigt fin dag. Yes, we made it here with her speaking Swedish and me speaking English. I don't know how that happened. Okay, we speak a little English sometime. There you go. Okej, okay, så vi är på gallerian nu och ska göra lite ärenden och så. Och jag har kommit fram till att jag är väldigt så här medveten om vad jag säger. Vissa grejer låter inte bra på engelska. Vissa grejer på svenska låter inte bra på engelska, som till exempel ordet bra. Jag är väldigt självmedveten om just nu. Jag ser typ ingenting, jag sätter på mig glasögon. Men då, jag försöker få Peter att berätta för mig vad butiken heter som det ska till. Stop saying those words. Men det går inte så bra. Vad heter butiken? Shut up. It's like a parrot. She says the same word over and over. Kolla vad som händer här. Jag heter Jessica. I'm Jessica. Du heter Peter. Hi Peter. Vad heter butiken? It gets funnier each time. Heter. Oh. Ow, no. It's. Nej. Vad heter butiken? Just go Google Translate, I give up. Jag kan det, men han översätter det till att jag är Peter istället för jag heter Peter. I am the best. Ja. Det börjar bli lite frustrerande. Tur att det är mat snart. Så efter en väldigt dålig Google Translate så lyckades han hitta lösare. Heter. I am calm. Jaha. I hate, but like European languages tend to do I am called, like including French. Yeah. Like when you say like I am Peter and I am Jessica. Je m'appelle, yeah, I am called. So that's French, I am called Peter. And when they ask. Ja, men du säger ju också vad är mitt namn på engelska. What's my name? No, Vietnamese is different. It's like
Vem sa någonting om vietnamesiska? Nej, nej, vietnamesiska. Your name is, or my name is. Jag tror jag tappar på mig helt här. That's how you introduce yourself. Oh yeah, same thing in Vietnamese then. I think English is just weird. Ah, titta, det kom till en slutsats. Coolt. Okej. Han har fortfarande sagt vad butiken heter, men jag tror jag kommer dit i alla fall. Det märks. Peter, kan du se till om du hittar en soptunna? Jag behöver slänga det här. What's that? Soptunna. What? Hitta en soptunna. Soup? No. A cup? Soptunna. Garbage. Ah! Why are you trying to make me find the garbage? Oh, you're asking where the garbage is. Oh. Wait, what's soup? Sopor. Subur. Garbage? Oh, like Subaru. That's a garbage car. Nu hittar han bara på saker här. I am a poor soul. Inte mitt i vägen! Okej. Gallerian klar. Nu ska vi gå till nästa grej. Ja. Är du redo att äta snart, eller? Ja. Svarar du ja på allting jag säger, bara för att du inte förstår? No. I feel like if I say a few yeses and noes, it'll work out. Han har inte helt fel. I am the best. Sushi and Swedish. Sushi? Ah, you guys are fine. So, oh, you got it from Japanese. Anyways. So we're at the sushi place now, so we have to order with this type of thing, and... This type of thing? Oh, förlåt, svenska. No, continue. Nej, så vi ska se hur det här går, för han var lite orolig för det, men jag tror att det är lugnt. Men det funkar inte, eller bara står den bakåt. Ja, ja. But it's gonna fall. Jag vill ha salmon sushi. En. You want one? Ja. Gör inte för mycket nu, för du äter inte upp allting du tar. Ja. Yeah. Inte för mycket. Order for you? Nej. Good. En sån. Lite. A lot. Nej. Han beställer alltid typ så här, 7 av varje och sen så ska han bara äta 2 av dem och halv. Agreed. Precis. Ooh. Oh, ja, den här vill jag ha. En sån. Så jag är klar. Okay, I'm still looking. And I'll do one more. Ta det lite piano. You did a lot so far. Jag tog mycket. Du tog mycket. We all. I haven't even looked at a lot. Just... Men du kan beställa flera gånger. To begin with. Jag kan också ha ål bland annat. Soppa. Men tror du inte att de får soppa? Kan du inte hämta soppa någonstans då? Ål. You want eel? Ja. You like eel? So. Det fungerar, det är hyfsat bra. Typ. Är du hungrig? The little, a lotto. Han har varit på massa uppdrag för mig idag, så han är inte... Mycket hungrig. Mycket hungrig, ja bra. Men det blir sushi time. Så sushin börjar trilla in. What is... Det ser bra ut. Oh, I used to know what salmon's called. You can do it. It's the same as an airport. Nu blir det engelska i alla fall, det går jättebra för mig. 3, 2, 1, forgot. Lax. Så, lax, avokado, ris, sesamfrö. Not sesame? Sesamfrö. Not sesame? Vi lär oss grejer här. Oh, what's this? Ätpinnar. Äta. Ätpinnar, ja. Pina rice. No, picking. Eating. Pinnar. Yeah. Oh, eating sticks. Yeah. A lot of guessing. Det takes a lot of energy. Oh, det tar mycket energi där, men jag heter det hela tiden. Han har fått byta språk. Jag är engelska. She said it takes a lot of energy. Haha, he's a genius. Vad är det där?
That's fine. Vad är det? This is fried. I think it's fried California rolls. Well, no, these aren't California rolls. Nordamerikaner ska veta att fritera allting. There's avocado, there's... Varför friterar man avokado? Salmon. You have something to say, don't you? Nu gör vi lite så här public shame här. Så Peter, hur många gånger sa jag åt att du inte skulle beställa så mycket? Jag sa att jag skulle ta det lite. Det är det vi har kvar. In retrospect, you have these two to eat. Ja, tre bitar. Så här ser man ut när man vet att man har gjort någonting dumt. Nästa uppdrag var att handla mat utan att prata engelska. Vi behöver knäckebröd. Ja. Yeah. Knäckebröd. Ost. That's cheese, right? Ja. Yeah. Och yoghurt. Ja. Yeah. Det var lite där man trodde. Frozen yoghurt? Nej. Vi fick allt vi behövde i matbutiken, men jag fick inget godis för att han vet inte vad det betyder. Inget godis. Very good. Det är allt som händer. Jag är lite upprörd. Men. You just call me little brother. Ja, för det hade ju varit logiskt. Så vi är hemma nu. Peter sitter i sitt sovrum. Och vi har kommit fram till att vi gör inte det här hela dagen, utan vi gör fram till klockan 6, för Peter har tröttnat på att gissa vad jag försöker säga. Eller hur? Du har tröttnat nu? Klockan 6? We for sex. Okej, ja. Så vi håller på en liten stund till nu medan jag pluggar. Och sen får vi en utvärdering av Peter, vad han tycker. Men jag tror han tyckte att det var ganska jobbigt. Jag tycker det funkar hyfsat bra, han förstår ju det mesta. Allt vi behövt göra har vi liksom lyckats med. Du ser lite förvirrad ut där borta. Har du tyckt att det var bra? Bra. Ja. Bra dag? Bra dag. Okej. Klockan snart 6 och det är snart slut på challenge. Okej, så är det hard? I mean, I just learned you almost all of this. Okay, so conclusion, you ignored me. No. Yeah. But you did remember a lot of things, though. A lot of things associated to food. I mean, we spent a lot of time at the restaurant. Yeah, but like, I was surprised that you remembered the word for a breakfast. Fokus? Mm-hmm. Yeah. And you also remembered ost. Oh, gee, yeah. Yeah. Nah, so it helped. You like, you know some words, but... The majority, no. For me, it was very annoying, like, because I could not... You kept on, like, doing, this is this. And yeah. I resorted to sign language a lot. And Google Translate. Two times during the day. Yeah. And also, we did not speak Swedish the whole day because we had stuff to do and it would have taken way too long if we just spoke Swedish. But yeah, did you think that you learned something? I mean, I recalled memory. Hmm. Yeah. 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 That's good. I don't think I learned any new words. I think you knew one new word because I took a lot of time learning it to you. Butik. Oh, now I feel so sad. Store. Yeah. It was so fun. She kept on saying, Betty, Betty. Yeah. Well, yeah. We did test my patience a lot today, so. She had. Actually, she had a lot of patience, because that could have gotten. Could have went a lot worse. Yeah. So that was speaking Swedish to my Canadian boyfriend. Yeah. But yeah, that was it. Have a good time. Until next time.